Ja, klockan är 2 så vi kör igång. Välkomna till 2012 års första presskonferens. Vi har lite olika bitar att presentera idag. Vi inleder med att Hasse säger några ord om den nya tränarorganisationen som börjar nu. Och sen byter vi språk och går över till lite engelska. So we're going to present our new player, Finner. And I'll leave it to you, Hasse. Ja, tack. Ja, ja, organisationen då. Sen tidigare så vet jag att Mats är då ansvarig tränare och vår assisterande tränare då, Mikael, har ju presenterats tidigare. Och tittar gör jag då konstellationen så kommer det bli en ny målvaktstränare, Per Engström. Han har då varit med i vår organisation under Tipsrit. Och anledningen till att han kommer in är att det blir ett naturligt byte kan man säga. Det är vår nästor Lasse Sandgren som har gjort en kanonjobb i träning i många, många år. Som alla känner till som har varit fotbollen. Det kommer inte att vara kvar i organisationen. Och det är väl i första hand att man får se att någon gång har allting sitt slut. Han har gjort ett jättejobb som sagt och hade ju lite akut sjukdom i höstas. Mår bra idag för övrigt, men vi känner att det är dags kanske att gå vidare. Så att det är av att Engström nu skiver in som målvaktstränare. Sen har vi en ny befattning som vi inte haft tidigare i föreningen. En individuell tränare som heter Carlos Sundqvist. Och han då kommer att dra igång och börja dra igång här med årsskiftet. Han kommer att jobba med i första hand spelare som har varit skadade eller är skadade men kommer att jobba med dem mer individuellt på fotbollsplanen så att säga. För att få dem i fit för matchspel. Kommer också jobba individuellt med olika kvaliteter som spelarna då vill vässa lite extra. Så att han blir kan man säga en tredje tränare då i tränarorganisationen. Och han har ju förflutet då i AIK bland annat, AIK ungdom. Men kommer också från Jönköping och hos andra fotbollsgymnasium som har spelat i många år. De som kan historien. Och kan Kalle Svensson väldigt väl, har jobbat väldigt nära honom som nu är tränare också. Så det är en ny konstellation på så sätt och det känns spännande. Så där har vi själva organisationen klar. Och den sista pusselbiten nu då, Finnur som sitter jämte mig, är då den spelare som går in i truppen, så nu är vi 20 plus 2 målvakter, 22. Och nu är det så att då har vi hela truppen spikad. Nu stänger vi fönstret. Och det känner vi oss jättenöjda med att så här lagan inför nya året kunna säga att nu är vi nöjda. Det är vi verkligen. Finnen har vi ju följt här under hösten. Han har varit med oss under en veckas träning, spelat en testmatch. Och visat under den tiden egenskaper som gör att vi tror att han kommer att göra mycket, mycket framgång för oss. Vi har signat honom för 3 år. Det innebär inte att vi inte tror på honom år 1. Men han ska få chansen att komma in i svensk fotboll framförallt. Och i den konkurrenssituationen som finns. Och smälta in i laget. Men vi tror att han kommer att tillföra redan mycket det här året. Och har ett sätt att vara som människa också. Kommer man på Färöarna eller Island så vet vi att det är spelare som ger sig igen i alla lägen. Och den personligheten också, det brukar jag ofta säga, är jätteviktig när man tittar på spelare som har varit till. Så welcome to Sweden. Yeah. Han förstår svenska, pratar engelska, danska, men vi tar gärna på engelska. De frågorna som jag vill ställa till. Så please. Finner, you could start by introducing yourself a little bit. Yeah, I'm 22 years old. And I'm from Ireland. And I'm an attacker. Describe yourself as a player. I'm a hard-working fellow who has a good sense of where the goal is. Yeah, great. What do you say about attackers that already is in the squad? Rangelov and Tarasevicius, do you know about them already? What do you say about your chances to play this song? I hope that I can develop as a player, as a goal scorer, and I hope that I can bring something into the squad that he certainly is not.